har sagt hur du tänker. Du är inte speciellt intressant. Vill jag skicka några rader från tippen, från högkvarteret Greta Garbo. Jag har en kräftskiva nere från gatan och silltrutar uppe från taken. Ibland längtar jag ut i Europa, men jag åker inte ensam igen. Har jag sagt att jag ska flytta till hösten? 300 meter åt öster. Jag ska sitta på balkongen när kvällen kommer och spökskriva dikter åt kungen. Och jag ska öppna som ett forumshotell där du kan komma och gå som du vill. Och kan jag så slänger jag bort allt jag har och bara sparar en fast telefon. Ingen ska se mig gå ner mig, jag kommer tillbaka. Här guppar ingen herrlös båt. Ett vindslag för luften och skakar. Ingen ska se mig gå ner mig, aldrig ser mig så. Människor som håller sig i tiden lämnar ingen dröm, bara dröm. Vi har ingenting här att predika och vi jagas ända in i sömnen. Jag ska måla med gouache och akryl en tavla som jag alltid har tänkt mig. Ett svar på alla tänkbara frågor och jag ska hänga den över din säng. Att jag har min förtröstan i Jesus och den helige anden. Jag läser böcker som jag borde ha läst. Och jag lyssnar mest på Jimmy Rogers. Och jag skiter i att svara när det ringer. Det är ett väldigt långsamt sätt att bli ensam. Jag retirerar och är snart tillbaka på gatan där jag lärde mig gå. Jag ska se mig, gå ner mig, jag kommer tillbaka. Här guppar ingen herrlös båt. Ett vingslag för luften och skakar. Ingen ska se mig, gå ner mig, aldrig se mig så. Fyllt mina 40. Jag är plats på min nya balkong. Om du vill odla din Hungarian hot wax. Och när jag möter ensamheten i trappen, då ska jag klä den i byxor och skor. Jag ska ringa mina vänner igen och vara nykter nästan varje kväll. Ingen ska se mig, gå ner mig, jag kommer tillbaka. Vindslag på luften och skakar. Ingen ska se mig, gå ner mig, aldrig se mig så. Ingen ska se mig, gå ner mig, aldrig se mig så. Ingen ska se mig, gå ner mig, aldrig se mig så.